Hej och välkomna till en ny video med mig Linsan på Scorpion idag. Jag ska på 15. Vad ser ni? Högst upp har vi Ibrahimovic. Då börjar vi. Okej. Längst ner har vi Stevens som målvakt i silver. 90, 69, Dick, 70, BK. Ja, okej. På ytterbackarna har vi Knife, Perversion. Alla. Här ska vi ha Keinfeld. Och i mitten skulle vi ha alla. Och så. Så här har vi mina. Vi ska ha här har vi dem. Spelplats, mittback. Och barn som är gult. Ja, ska vi göra så här då. Ska vi så här. Sorry för det. Vi tar så central mitt där. Och på vänster ytterback. Nu får vi ha där ska vi ha, vilken var det nu? Vårt team så ser vi då. Och här ute. Alla kan. Nu lyfter vi till. Här får min klipp. Vi ska ha vart är det nu? Här vänster ytter. Och på centraligt ska vi ha klubb. Så, här ska vi ha Hedman. Ska vi ha Svanwiski. Och här ute ska vi ha där ska vi ha nu är det. Nej, han ska vara där. Vänster ytter. Ingen som matchar där, ser ni? Okej. Vänster ytter. Men vi har en. Så ser vi den där, det är inte riktigt rätt. Och denna höger ytan ska jag ta bort från suppen. Jo, upp. Det ska finnas en journalist. Och de tar vi så. Det behöver de inte, men det finns en så. Men vi gör så här då. Här ser vi också guldhögbacken. Så här har vi det. Och så högst upp Ibrahimovic. Vi ser bara hur de är. Jag står och där var. Och här är mina män.
Men vi ses i nästa video. Hej då.